minuter utanför. Eklöv jagar vidare för LHC. Alex Karlsson försöker förlänga, fastnar på Hanousek som sätter fart. Hanousek, Hanousek i mål! Det såg ut alls så krångligt ut. Han får åka helt fri, helt ostörd och lägga pucken i bortre stolpen. Och det är 2-2. Det är ett riktigt fint jubel från gästande laget. Inga konstigheter med det.